Grattis, Janne. Det här var mycket skönt, kan jag tänka. Ja, men det var verkligen det alltså. Det satt gott. Det är alltid lite, som jag säger, brottningsmatchen mellan fjärilarna i magen inför. Och var står du? Så tycker vi att vi har tränat bra. Och har vi verkligen gjort det då? Så ska man liksom få svar på det idag då. Och ska vi få fler svar efterhand. Men det var gott, och det är klart vad som hände förra helgen kan man börja fundera på. Men jag är glad för en solid insats med så mycket målchanser framåt. Där är väl en 10-minutsperiod i första och en 10-minutsperiod i andra som vi faller tillbaka lite då. Och de kommer in i matchen, så är ju glad när trean kommer efter att ha varit två i stolpen. Men ja, men vad är det som sker där? För att vi virker som vi backar tillbaka och vi lar Brann styr butiken. Ja, i bägge de 10-minutsperioden. Vi fick justerat i första med Steffen och de andra centrala att de kunde växla lite mera. Ja, kanske blir lite försiktiga i andra och vill säkra, och det är ganska farligt. Det bästa försvar brukar vara anfall. Det handlar det om att vara lite sån trygg på sig själv, och kanske det kommer efterhvert. Det att den tar ledelsen och inte lägger sig bakom, men fortsätter att köra på. Fortsätta och trycka och göra det med klokhet. Och det är klart att ser vi det över stort, så är det väl det vi gör egentligen. 12-13 klara målchanser och lite stolpar emot oss. Så därför är jag ju glad att vi för de tre poängen, men också inramning och inställning till spelet i stora drag är bra. Och då är det här den stick motsatta serieöppningen från i fjol. Ja, det är väl lite grann den också som lever med oss. Att du kan spela bra. Så vi gjorde en okej hemmamatch förra året utan att få någonting med oss. Så det är ju ganska klint det efter. Men skönt att få detta med sig och få liksom, jag pratar om att sätta lite standard och försöka visa hemmapublikum så här vill vi se ut, så här vill vi framstå, och det var en bra första match på det. Gott med folk, kommer säkert mer nästa gång när det blir lite varmare och lite ännu lite grönare runt omkring, så det var en god start. Grattis, Anne. Tack.